Just one night, all we got. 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 I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Skeetin' bada pop. Chit-chat of the things I got, and my stout reputation of keeping it hot. That's the party of the year, and my master plan is to make you realize I'm your man. Give the people get locked underneath the moolah. Hot, they top, they paparazzi. Hold it while I take this flip. Speak easy, rocking the feathers, I'm breezy. Hope you can keep up, boys, cause believe me, I'm the beast. It don't mean a thing if I give you my... Varmt välkomna till Entréskolan Örebros informationsmöte. Mitt namn är Sven-Göran Febo och jag är vd och grundare av Entréskolan tillsammans med min fru. Ja, Anna-Maria Febo heter jag och jobbar som skolchef på Entréskolorna. Och vi har idag också äran att få presentera Marcus, rektor för Entréskolan här i Örebro. Tackar, tackar. Marcus Hartun har den stora glädjen och förmånen att få kliva på som rektor här på Entréskolan Örebro till hösten. Det känns jättespännande och jätteroligt på många sätt. Mm. Det blir alltså jag och Marcus som ska försöka guida er lite grann in i vad Entréskolan är och vad vi står för. Samtidigt som vi då ska varma med våra elever från Enköping. Och jag tänkte börja lite grann med Entréskolans vision och pedagogiska idé. Vi startade, jag och Sven-Göran, den första Entréskolan 2011 i Västerås. Och vår tanke med att starta Entréskolan var att skapa en skola där vi hade fokus på lärande. Och lärande som helhet. Och vår slogan är ju där kunskap och kreativt skapande möts. Och vi hade tre stycken olika delar och det är tre stycken som Entréskolan står för. Och det handlar egentligen om ämnesintegration och samarbete och de estetiska uttrycksformerna. Och de här kommer också in i varann lite grann. Och genom att då ha fokus på lärandet och på eleven så arbetar vi då i de här arbetsområdena som då är ämnesintegrerade och flera ämnen. Att man läser dem tillsammans för att skapa olika perspektiv på sitt lärande. Och samarbete är då en viktig del för lärande. Och samarbete genomsyrar Entréskolan i stort sett. I allt vad vi gör. Vi har lärarna som då samarbetar för att planera undervisningen tillsammans. De här ämnesintegrerade arbetsområdena.
men också att samarbete är en viktig del i själva undervisningen, då man tillsammans med andra då också utvecklar sitt lärande. Att man jobbar mer i par, att man jobbar i grupp, att man jobbar tillsammans, där läraren också då är en viktig del för att skapa det här lärandet, tillsammans med elever och lärare. De estetiska uttrycksformerna är också en del i den här ämnesintegrationen, att vi ville också skapa då en balans mellan teori och praktik. Att man då faktiskt fick en känsla utav att inte bara sitta still i skolan och ha de här teoretiska ämnena och läsa och skriva och lyssna på läraren, utan också att man skapar en större variation genom att också få jobba med de praktiskt estetiska ämnena kombinerat med de teoretiska ämnena. Och vi säger ju att entréskolan är då en estetisk grundskola. Och vad innebär det då, Marcus? I grunden så är vi en vanlig grundskola. Men vår profil eller konceptet är ju de estetiska uttryckssätten. Och de presenteras här i de här olika färgglada kulisserna som ni ser. Vi har teater, dans, musik och konstprofiler. Förutom de här profilgrupperna eller undervisningen som utgår från de här olika profilerna, så jobbar vi också med inslag av detsamma i den ordinarie undervisningen. Det som Anna Maria beskrev som ämnesintegrering, integration. Och där de estetiska uttrycksformerna får vara ett uttryck för lärandet, precis lika mycket som teorin egentligen. Så teori och praktik hittar tillsammans och skapar de här helheterna. Läsåret på entréskolan är då indelat i 4 arbetsområden. Och man läser då 2 stycken arbetsområden på höstterminen och 2 stycken arbetsområden på vårterminen. Och i de här arbetsområdena så arbetar man då med olika övergripande teman som de olika ämnena då samarbetar tillsammans för att skapa ett lärande. Och de här arbetsområdena brukar också alltid starta upp med en uppstart där lärarna då skapar en liten happening, eller att man åker på en workshop, eller att man liksom väcker lite tankar till liv. Vad är det egentligen det här arbetsområdet ska handla om? För att skapa lite motivation, skapa lite inspiration och lite nyfikenhet på vad man faktiskt ska lära sig i det här arbetsområdet. Och arbetsområdena brukar också alltid avslutas med något som vi kallar för slutprodukter. Och en slutprodukt är när eleverna får då visa upp vad de har lärt sig. Och det är också ett sätt för oss att få med er föräldrar in i skolans verksamhet. Ibland så kanske man tycker det är svårt att veta vad är det egentligen mitt barn gör i skolan. Och man kommer på de här utvecklingssamtalen. Och så vet man, det är liksom den kontakten man har med skolan. Och sen mer än att man frågar sitt barn, vad har ni gjort idag? Nej, inget speciellt, får man som svar. Men de här slutprodukterna så bjuds ni som föräldrar in till skolan 4 gånger per läsår för att då ta del av vad faktiskt era barn har lärt sig. Att de får presentera sina kunskaper, och ofta så är det då genom de här estetiska uttrycksformerna som man då visar upp. Efter varje arbetsområde så har vi också en kunskapsuppföljning, vilket gör att det blir en tydlighet när lärarna då gör en avstämning. Hur går det i skolan för alla elever, både för er föräldrar och för er elever, att veta hur har det gått? Vad behöver jag bli bättre på? Vad behöver jag utveckla? Men också ett sätt för oss eller för personalen på skolan att också följa upp och se, är det någon elev som behöver något extra stöd eller hjälp i något ämne? Hur ser det ut? Hänger alla med? För att vi snabbt ska kunna sätta in det stöd som behövs, så att det inte behöver gå för lång tid. Och sen så följer man upp igen efter nästa arbetsområde, så att man hela tiden har den här kontinuerliga uppföljningen. Ett arbetsområde är som sagt ungefär 2 månader. Och jag ska visa ett exempel på hur det skulle kunna se ut. Nu är det här ett exempel från årskurs 4
Jag vet att ni som är här idag nu är lite äldre kanske, men det bygger ändå på samma princip. Man har ett övergripande tema och här är då tiden som är övergripande. Och sen så arbetar alla ämnen utifrån det temat. Och att man försöker då koppla ihop ämnena på det sättet som man faktiskt kan göra för att skapa en bättre förståelse. Till exempel så i tiden så jobbar man ju i NO SO, så är det ganska likartat att man jobbar med dag, natt och årstider. Hur fungerar det i geografin till exempel? Och i NO att man då kan observera hur fungerar det över tid? Vad är tid egentligen? I matematiken så jobbar man med enheter för tid. Också där får man in klockan, dagen, dygnet, hur många timmar finns det på allting. Jobbar med tabeller, diagram. Kopplar ihop det här då med idrotten. Att på idrotten så jobbar man kanske då med kondition och löpning. Friidrott kanske. Att man mäter och tar tid, hur lång tid tar det för mig att springa 60 meter. Och så använder man sig de siffrorna sen i matematiken. Att det blir att man kopplar ihop de här olika ämnena och att man då använder sig av resultatet från dem samtidigt. På samma sätt som i engelska och svenska så jobbar man också där med språket. Alltså på vilket sätt kan vi se tid i språket? Ja, vi pratar ju om att nu är vi här. Det alltså har ju en nutid, men vi har ju också en dåtid som vi pratar om. Saker som har hänt och saker som ska hända. Och genom att koppla ihop de här, att arbeta med det samtidigt i engelskan och i svenskan, så får man också en större förståelse för vad det egentligen är. Att man kan se de här olika delarna. Så att ett arbetsområde planeras då tillsammans av alla lärare och att man försöker då hitta de här beröringspunkterna just för att det ska bli lättare att lära och att man då också försöker hitta olika perspektiv på det man lär sig. Så som Marcus sa så är vi ju en grundskola och vi läser ju då såklart alla de vanliga ämnena som man gör i grundskolan och som ni är vana vid att läsa. Det som vi har extra då på entréskolan är ju att man då har de här profilämnena också. Och det har man då 2 timmar per vecka extra. Så att läser man musikprofilen så har man då 3 timmar musik istället för 1 timme musik. Men alla har ju då 1 timme musik ändå som man har i den normala kursplanen. Vi har valt att lägga in de här estetiska profilerna med något som man kallar för skolans val. Och som skolans val så kan vi då ta delar av tid från andra ämnen för att lägga då på våra profilämnen. Så att man har lite mer av profilämnena, men man har lite mindre tid till exempel till SO och NO. Istället. Och det har vi då kompenserat med att oftast, eller är SONO är oftast de stora ämnena som då skapar teman för arbetsområdena. Så att när vi jobbar tillsammans de olika ämnena så kanske man till exempel arbetar med andra världskriget och i SO till exempel. Och då i svenskan så kanske man läser en bok om andra världskriget och man skriver en faktatext om andra världskriget. Och då använder man sig av SO-kunskaperna att när man då arbetar på svenska lektionerna också. Så att det är, som jag sa tidigare, att försöka lägga fokus på ert lärande. Vad ni ska lära er. Och det är det som är det viktiga. Och inte så mycket tiden. Det är också så att Anna-Maria kommer visa en bild här lite senare också, men varje årskurs, varje klass består av elever som har olika profiler. Så det är inte så att man går en dansklass eller en musikklass, utan det är vanliga klasser som består av många olika representanter från olika profilämnen kan man säga. Och på samma sätt så är de profilgrupperna åldersblandade. Till exempel dansprofilen, då består det av elever från olika årskurser som läser ämnena tillsammans. Och det skapar helheter också i profilämnena.
när man har olika årskurser och åldrar involverade. Så man bär de ämnena tillsammans utifrån olika mognad och olika nivåer, men tillsammans så skapar man de här helheterna. Ja, och de estetiska profilerna, som jag sa tidigare, så läser man dem då 2 timmar per vecka. Och under ett läsår så jobbar man ju lite mer också. Det blir ju så på entréskolan att de estetiska verksamheterna får en lite större intryck på hela skolans verksamhet. Vi har till exempel estetdagar då man bara jobbar med estetiska arbetet. Till exempel inför föreställningar som vi har en stor vårföreställning varje läsår som profilernas arbete mynnar ut i. Och då har man då så här repetitionsdagar att man repeterar inför de här föreställningarna. Och det vi ska se från Enköping sen så här, det de visar upp idag är del av deras vårföreställning som sen ska bli årets vårföreställning. Konstprofilen är då en fördjupning i bild och slöjd. Och där arbetar man då med de olika ämnena så att det blir då bildskapande och formgivning både med textil och trä- och metallslöjd. Och till den här föreställningen då som skapas där alla profilämnen arbetar mot så har konstprofilen arbetar då med att skapa kostym till föreställningen, rekvisita och kulisser. Och brukar ofta finnas med just att skapa den här scenografin och vara scenarbetare under själva föreställningen. Men också att skapa programblad och marknadsföring med digital formgivning för föreställningarna. Musikprofilen är ju då fördjupning i musik. Och man har då 3 timmar musik i veckan. Och våra musikprofil är då fokuserad på popbandskonstellationen. Så att det man får lära sig under musikprofilen är då att få spela keyboard, bas, trummor, gitarr och sång. Det är inte så mycket fokus på körsång och sången utan det är mer att spela i ensemble så att man får träna på. Och vi ska få träffa en av musikeleverna från Enköping, Lima. Ska hon få berätta lite för oss hur det är att gå musikprofilen. Ja, varför valde du musikprofilen? Alltså jag har ju hållit på med musik ett ganska långt tag i mitt liv. Så det är nog därför jag valde musik. Mm. Vad gör ni på musiklektionerna, på musikprofilen? Vi gör lite olika faktiskt. Vi spelar ju alla instrument. Det är inte så här att en får spela just det utan man turas om och sådär. Och så får man ju ackord och så får man hjälp så här, hur det ska låta och hur den ska så här, ja, hur man får bara hjälp helt enkelt. Och det är jättekul att vara på musik i alla fall. Mm. Och ni ska få köra en låt. Så ska du få sjunga. För det är ju så, man väljer då inte, som du sa, inte bara ett instrument som man spelar och lär sig utan att man får faktiskt prova på att vara på alla olika instrument och att få sjunga under musikprofilen. Mm. Så varsågod! Love.
Ja, tack så mycket. Och det var då ett smakprov från musikprofilen. Och som Lima sa så alternerar man och spelar alla olika instrument. Och ni kommer att se sen när de kommer att spela en låt sen så är det andra som spelar trummor och då har man bytt instrument. Så att man får den känslan. Dansen är ju den tredje av våra estetiska profiler och den är en fördjupning i idrott och hälsa. Och under danslektionerna så får man då dansa olika dansgenrer och träna då på de olika dansgenrernas dansteknik och dansgestaltning. Och inför de här föreställningarna så blir det ju då att man jobbar med koreografiarbete och repeterar in just koreografin och få in den här dansgestaltningen i den delen. Och vi ska också träffa en av danseleverna här, Meja. Kan du berätta lite varför du valde dansprofilen? Jag valde dans för jag tyckte det verkade kul och det är väldigt kul. Och så att så här, i dansgruppen så är vi som en liten familj. Så ja, det är väldigt kul tillsammans. Och så. Mm. Hur ser danslektionerna ut? Vad får ni göra? Vi brukar typ styrketräna, träna dansteknik och ja, vad kul. Ja. Man brukar höra, hur kommer man ihåg alla steg och allting och att alla gör det samtidigt? Är det svårt? Nej, man lär sig. Man lär sig. Ja. Mm. Det är bra. Och framförallt kanske just det här samarbetet och att man har väldigt kul tillsammans är ju också en viktig del i våra profilklasser och profilämnen. Vi har ju inte någon skola eller någon ambition att arbeta med liksom elitsatsningar och att nu ska man jobba professionellt som dansare, utan grunden ligger ju i glädjen att få skapa tillsammans och att man också gör det, ja, att man får en gemenskap och att det blir roligt. Och den sista av våra profiler är då teater. Och teatern är då fördjupning i både musik och idrott och hälsa. Och det bygger då på att som skådespelare så arbetar man väldigt mycket med rösten. Och man har då röstövningar. Och också arbetar man väldigt mycket med kroppen för att skapa då ett sceniskt uttryck. Och man jobbar då med karaktärsbyggande, scenisk gestaltning, framförallt inför föreställningarna. Och vi ska träffa Alexander nu, som går teaterprofilen. Här kommer du färdigklädd och klar inför föreställningen. Alexander, varför valde du just teaterprofilen? För att min syster gick här innan och jag tänkte liksom, det var roligt att göra teater. Ja, det var en bra tanke. Var det roligt då? Jätteroligt. Vad gör ni på teaterlektionerna? Ibland så gör vi improvisationslekar och sånt och övar på våra roller. Mm. Ja, som ni hör så de här profilämnena gör ju att det skapas framförallt en glädje och en lust och att man också bygger upp sin självkänsla och självförtroende över tiden. Vi brukar försöka så mycket vi kan att faktiskt åka och titta på föreställningarna från våra entréskolor har under våren. Och det är jätteroligt att se från elever som de gick i årskurs 4 och sen när de går i årskurs 9 hur mycket de har utvecklats inom sin profil som man gjort. Och framförallt att man också har skapat just den här självkänslan och självförtroenden och lusten att leva, kan man säga så. Ja. Så att entréskolan handlar om inte bara att lära för kunskaper och att få in den, utan också att skapa trevliga år under grundskoletiden som man också lär sig väldigt mycket på. Just att samarbeta tillsammans, att lyssna in varandra och skapa den här tilliten till varandra. Så att vi ska få
titta på en lite längre del utav Enköpings vårföreställning, eller som ska bli vårföreställning. Så att vi välkomnar upp eleverna igen. Kära publik, för att ni kom hit idag. Jag och mina vänner tackar så mycket. Och ingen blev biten idag. Fantastiskt. Nu närmar vi oss slutet på Cabaret Entré. Det är bara ett sista dansnummer kvar. Förbered er för glitter, fantastiska danssteg och mycket glädje. What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Come taste the wine. Come hear the band. Come blow your horn. Start celebrating. Right this way, your table's waiting. What good's permitting some prophet of doom to wipe every smile away? Life is a cabaret, old chum. So come to the cabaret. I used to have this girlfriend known as Elsie, with whom I shared four sordid rooms in Chelsea. She wasn't what you'd call a blushing flower.
Simon! Simon! Simon är död! Han är död! Vad är det som händer? Kabaréddirektören är död. Flytta på er. Ingen puls. Vem är den skyldige? Det måste vara någon i det här rummet. Jag vet vem det är! Det var då en liten del ifrån Entréskolans vårföreställning. Och vi ska fortsätta och titta lite grann på hur kan man då börja på Entréskolan och få med och dansa och sjunga och vara med i vår trevliga gemenskap. Och för att börja här så bör man göra en ansökan. Och vi tar då in elever på färdighetsprov. Så att det spelar ingen roll när man har ställt sig i någon kö, eftersom vi inte har någon kö. Utan alla som ansöker då till Entréskolan blir då kallade till ett färdighetsprov. Som man då utifrån den då gör urval om det då är fler elever än platser som vi har. Det här färdighetsprovet används också för att få börja här på Entréskolan. Man behöver då ha minst 2 poäng på alla delmoment som färdighetsprovet innebär. Och varje ämne har 3 stycken olika delmoment. Och det är egentligen en del särskilda färdigheter som man behöver ha för att kunna genomföra utbildningen i det profilämnet. Färdighetsproven kanske kan kännas lite så där pirrigt och nervöst. Oj, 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 nu ska de titta på mig och kommer jag att vara nog bra för att få börja. Och färdighetsproven har vi valt att göra egentligen som en vanlig lektion i ett av de här profilämnena. Så att man gör det tillsammans i grupp och jag tror att i de flesta fall så efter en liten stund man har kommit igång så glömmer man bort att det är ett färdighetsprov. Därför att det brukar vara så väldigt roligt och man är med i lektionen och deltar i övningarna som man gör. Men för att det ska vara säkert att det är rätt person som läraren gör bedömningen på så får man då ett nummer som man sätter på sin tröja. Så att lärarna ser. Och det är alltid 2 personer, 2 lärare som är med på färdighetsprovet. En som leder övningarna och en som observerar. Just för att man sen då ska kunna göra den här bedömningen utav färdigheterna. Och vad är det då för färdigheter som bedöms?
Det är såklart olika i de olika profilerna, men utifrån, det grundar sig på egentligen de färdigheter som behövs för att man ska kunna genomföra utbildningen. Och färdighetsprovet är också ett sätt för er att faktiskt få komma och prova på att det här profilämnet under en timme för att känna, är det här något för mig? Är det det här jag faktiskt skulle vilja hålla på med? Så att man känner att det faktiskt blir rätt. Och det är också för att man ska kunna veta att man kanske inte går 3-4 veckor eller så är man på ett ämne, i ett ämne som man inte alls känner att det här funkar inte för mig ändå. Och det som bedöms är det som man visar upp under färdighetsproven. Så att det är inga andra bedömningar, till exempel om man har hur lång erfarenhet man har eller om man har vilket intresse eller vad man har gjort tidigare eller så, utan det är det som man visar upp under själva färdighetsprovet. Och det är inte några andra förmågor eller färdigheter som bedöms heller. På hemsidan så står det exakt vilka färdigheter det är i varje profilämne som vi tittar på. Men det är grundläggande färdigheter. Så att, och som Alexander sa, han hade inte hållit på med teater tidigare, men det verkar jätteroligt. Och det funkar ju. Så det räcker oftast med att man har ett intresse och att man vet ungefär vad det handlar om. Man behöver inte ha gått i teater i en 5-6 år för att klara av ett färdighetsprov. Eller i dans. Utan vi bygger ju på mycket att det är glädjen och lusten att få uttrycka sig och få spela teater och dansa tillsammans. Ja, och vi skulle kunna stå och prata om det här jättelänge och jättemycket, men vi har inte all tid i världen. Därför har vi valt att frågor får ni jättegärna mejla in. Annars så ska vi avsluta med två musikelever här som ska få spela och sjunga en avslutningslåt för oss. Blowing in your face, in the hole.
sitta här och jag hoppas att jag får se er nästa vår när ni sjunger och spelar och dansar. Nu ska ni få gå på en lokalvisning. Ja, och det är ju många som också har följt med oss digitalt här idag. Och vi är väldigt glada för att ni som har kommit har kommit. Vi är också väldigt glada för vårt beslut att vi valde att sända det här digitalt. För det innebär ju också att vill man titta på det här sen i efterhand eller om det är nya som kommer och söker så går det jättebra. Streamen kommer ligga uppe på vår hemsida och på YouTube-kanalen då. Så ser det ut. Så att vi allihopa, vi tackar så jättemycket för att ni kom idag. Och vi hoppas att vi får se er här både till färdighetsproven och sen till skolstart. Tack så jättemycket. Tack.